Gott folk, välkomna, god morgon, jag vet inte när ni kollar på den här videon, men god morgon, god kväll, god eftermiddag, I don't know. Gott folk, välkomna till den här videon, jättekul att ha er här. Och kom, vi går ner. Alright, det kanske tänker bara, Samuel, vad ska du nu, vad är klockan? Klockan är 13.09 och andetag. Grejen är såhär, väldigt många har frågat såhär, Samuel, vad äter du till frukost? Vad äter du? Jag lägger upp väldigt mycket på min Snapchat vad jag brukar äta, så följ mig på Snapchat om du inte följer mig. Jag heter Samuel, STRO, WhatsApp. Så lägg till mig om du har mig. Men annars har jag faktiskt tänkt att visa vad jag äter i frukost idag. Och sen ska vi dra och möta Danne, eller hur? Mm. Ja, Danne. Han kommer om typ 5 minuter. 3 minuter tror jag. Jag tror 13 över kommer typ sen. Så vi måste det jalla. Och jag har alltid en tröja på mina videos. Jag har det, eller hur? Och streams typ överallt. What the fuck? Men jag har alltså jag, ja, men jalla, när Danne kommer. Chilla. Jag bara får mig skiten. Skitsamma. Gott folk, välkomna till Samuels frukost WhatsApp, eller vad man nu kallar det. Nu kör vi. Let's go. Så vi kan börja med ägg liksom. Det här är en bulkfrukost. Kom ihåg det, en bulkfrukost. Jag deffar inte någonting jag bulkar, all right? Vart har vi smör? Här har vi smör. Många frågar, Samuel, hur gör du dina ägg? Hur gör jag mina ägg? All right? Grejen är så här, nu jag brukar jag göra väldigt mycket äggröra. För jag har tröttnat på att bara steka äggen normalt. Och kokta äggen nice, men det tar för lång tid, det hinner man inte med. Och hur gör jag mina äggröra? Nu ska vi visa här. Vi tar en babadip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 
Men vi ska säga mer känsla. Så det vi gör då, det vi knäcker. Kan vi öppna upp den här också? Vi knäcker då 4 ägg. Lite snyggt så här bara, dang dang, what's up? Alright, sådär. Nu har vi 4 ägg och vi har knäckt dem allihopa. Nu blir man lite så kladdig om händerna, men det är nice att man har en vattenkran idag. Jävligt nice, annars vet du fan vad som är det. Okej, kingen, kongen, vi har 4 ägg. Och ni kanske tänker bara, men Samuel, ska du bara blanda i liksom 4 ägg nu i stekpannan? Nej, nej, nej. Det skulle jag gjort innan nu, det var att jag skulle sätta på stekpannan. Och gjort så att den blir lite varm så här. Men det går rätt snabbt så det är lugnt. Vi drar på lite smör här. Snåla inte med smöret. Joppa hade hällt på, jag vet inte, en liter smör här. Nej men den är full igång. Och ha hög värme i början så att det liksom. Nu är jag 8:an. Jag kan ha 9:an och så kan jag ha någonting som heter power. Men vi kör 8:an, det är lagom. Nu, som ni ser här, liksom det bara drar ut sig lite. Det börjar bli nice, det börjar bli feeling liksom. Och vad gör vi då? Då tar vi en trä, kniv heter det, en träknife. Och ni kanske undrar bara, varför inte bara en stål eller järn eller vad fan är det? Såna andra. Varför tar inte sån här? Och stekpannan går sönder, den går sönder. Så det här, ja, så det vi gör nu, då vi krossar äggulorna här, kolla här. Krossar äggulorna. Och sen blandar vi liksom i, runt här. Blandar runt tills det blir liksom en... Ej, håll lite krydda i, det är nice. Nej, har du prövat det? Nej, jag, ja, nej, det har jag faktiskt inte. Peppar typ. Nej, nej, aldrig det. Tvärgott. Kolla här. Nu blir det, så här ska det bli, ni ska blanda runt tills det blir så här, det blir skitnice. Och nu ser ni här, nu börjar det puttra till lite här. Kan ni röra runt lite så att det är fett över hela stekpannan liksom. Som mitt ansikte ungefär. Och sen så, nu är det bara egentligen att göra the magic thing. Och det är bara kolla här nu, kolla nu. Det här är jävligt nice, det här är riktigt nice. Så vi häller på hela äggröran. Bam. Sådär. Hade vi väntat, satt på värmen lite innan, då hade det blivit äggrör upp en gång. Alltså det hade så här pyser till och bara, oh my god, så här. Men nu är det inte lika stark värme direkt så här. Så nu kommer det ta lite längre tid. Det är svårt att förklara, men ni fattar. Det här går snabbt. By the way, jag fick den steg på en julklapp. Den är guldig om du ser det. Gucci. Gucci, it's Gucci. Man kan ju dra på fläkten om man vill. Morsan brukar alltid lacka på. Det ska du få göra en i alla fall. Ja, okej. Att jag aldrig på fläkten och luktar ägg i hela huset. Men det är så här, de gillar inte ägg liksom. Det är nice, det är nice. Nu börjar det typ bli klart här. Det är, alltså, ja, då kan du plocka fram en sån här skål, tack här. Och ni kanske tänker bara, Samuel, vad gör du med äggen och lägger du bara där, lägger du bara dit och bara äter? Svaret är nej där, nu när det är en off-season så att säga, en bulksäsong eller vad man nu vill kalla det. Då kan man ju lyxa till det och grädda till det lite. Och vadå? Jag hämtar det. Nej. Gräddfil eller vadå? Nej. Något ännu bättre. Vi har något som heter Creme Fraiche. Det är riktigt jävla nice. Ica Basic. Jag vet inte fan. Det är den jag har och den är nice. Shout out Ica. Ja, exakt. Ica-osten, Ica Basic, what's up. Hur blir det så att äggen är klara? Som ni ser så är de lite ljusbruna nu här. De är lite så här, ja men det är lite, de är lite ljusbruna. Om ni ser, kan du... Vänta. Ser man någonting där? Ja men ni ser, det är lite, det är fint här liksom, ni ser, det är en fin yta. Väldigt fin yta. Ungefär samma som när man grillar på en Weber, det ska vara en fin stekyta. Och nu är det klart helt enkelt. Och då häller vi då över äggen här lite snyggt. Och det här är faktiskt en, det här kan vara lite svårt att man får i alla äggen. Det är, ibland kan man säga ryckas bara att de regnar ner där. Jag tror att T-Dor gör väldigt mycket sånt. Mm, verkligen. Och sen, men kolla här, jag har ju tekniken, jag spelar inte ett enda korn här. För jag kan min grej, jag har gjort det mycket, ska jag säga. Och jag kan säga så här att jag gör ägg varje frukost, varje dag.
Nästan. Så jag kan min grej, all right? Crème fraîche, hur mycket ska man ta? Samuel visar nu hur mycket man ska... Oj. Bam! Snåla inte, fast jag är ändå inte för mycket, helt ärligt alltså. Det där räcker nog inte. Vi tar, men typ sådär, för det, när man rör ut det, nu ser det inte ut att vara så mycket. Men vad fan! Skojar den här, eller? Den lallar ju med mig. När man rör ut det sen, då blir det mycket, mycket mer. Det kan faktiskt... Man vill inte ha för mycket, för då blir det helt vattnigt i botten sen, så ta inte för mycket. Det är proteiner liksom, det är väldigt mycket proteiner här. Och det oh nice, nu spelar jag ändå. Fuck! För att göra en liten magic touch på det hela nu då, så lägger man på lite salt. Så... Det här är nice, gott folk, det här är nice. Salt är, ja det är något väldigt viktigt man måste ha i livet. Tro mig, det är riktigt nice med salt. Så nu var vi klara med äggröran. Och det var faktiskt det, så gör jag min äggröra. Det tar ungefär 5 minuter. Idag tog det, hur länge har vi filmat nu till här? 9. Har du filmat 9 minuter? Ja. Från uppe? Och så gjorde du under 10 minuter. Det gick ändå snabbt då. Eller? Nice, nice. Vad fan, vart är Daniel ens? Ska vi ringa Daniel? Vi ringer Daniel, vi är två. Fast han borde vara framme. Medan vi ringer Daniel där ska jag visa vad vi gör nu. Jag brukar äta mycket mackor också, för nu har vi proteinet. Vi behöver kolhydraterna, carbsen. Och det hittar vi inte i där, i äggen. Så här har vi äggen. Där har vi mackor. En sked. Hallå? Jag kan tyvärr inte ta ett samtal just nu, men lämna ett meddelande så kommer jag ringa upp så fort jag kan. Daniel, vart är du? Mackor, de här ligger framme och ska vi äta, de här är goda. Vi tar på 2 mackor, det räcker, vi ska ändå käka sen, så... De här skrynkliga mackorna, de låg framme. Är inte klar än. Oj, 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 gott folk. Nu ska jag visa er. Det här är lifehack. Jag hade det här som lifehack förut också. Och det blev lite utav en grej. C-vitamin. C-vitamin. Ni kanske tänker, vadå C-vitamin? Vad är det för något? Eller jag vet vad det är, men alltså. Ett glas vatten. Kolla här, langa hit den. Bam! C-vitamin. Och det här är den goda smaken också. Det är såhär någon mango-smak. Den är så jävla god. Det här smakar literally som läsk. Alltså det gör det, nu gör det. Det är kol. Ja, fett gott. Det blir kolsyrat och det är gott som fan. Och det är C-vitamin, det är bra. Man behöver C-vitamin. Speciellt nu under vintertiden när det är lite som det är. Det är lite grått ute, det är lite tråkigt väder. Och ni kanske tänker, är det alla vitaminer du tar som? Men nej. Så jag har faktiskt en hel skål här med vitaminer. Och ni kanske tänker, men Samuel, du tar inte kosttillskott. Men det här är ju kosttillskott. Men när jag menar kosttillskott, för mig är det... Proteinpulver, pre-workout, BCA... ja men du vet såhär, sån där pulver, alltså pulver det, sån där, fattar du? Ja, du fattar. All right, så det jag tar det är då magnesium, jag tar 2 stycken om morgonen. En C och zink... Vitamin, bra. Grej typ, ja. Tar en om dagen, och sen tar jag, jävla vad han är stressad där bakom alltså, ni fattar inte. Sen tar jag en B-vitamin och C-vitamin, jag vet faktiskt inte riktigt vad det här. Åh, luktar det. Fy fan luktar bajs alltså, det är värre du. Och sen kör jag en ultra... Lukta. Ultra, det här luktar inte så äckligt. Det här luktar inte så jätteäckligt. Mm. Det är såhär, jag vet, ska vi veta det så vet jag inte riktigt vad det är. Det här är vitamin som är typ bra, den har lite allt möjligt i sig. Men det är min morsa som har varit och köpt allt det här. Och hon frågade det här och typ, det här ska tydligen vara nice. Och ska vi veta ärligt, jag är sjukt fett mycket, jag är jättedåligt i min försvar. Men när jag började använda vitaminer, jävlar, jag har typ inte varit fisk, jag varit sjuk en gång. Så, det här är faktiskt min frukost. 2 mackor med smör, ost och skinka. 4 ägg med en äggröra, ett glas C-vitamin. Och så tar jag mina vitaminer. Sen tar jag också en energitablett. Som, inte den här energitabletten, tog Q&A. Det här är en lite mindre dos av energi. Och den brukar faktiskt hjälpa mycket. Dock kan man inte somna på kvällen om man tar den. Så jag tar den bara när jag börjar riktigt tidigt. Sen tar jag D-vitamin också. Dock är de slut nu. De finns tyvärr inte. Men det där är allt jag har. Det här är min frukost. Och ni kan lämna lite feedback eller kommentarer om någon fråga kring min frukost. Eller någonting tycker jag borde lägga till eller ta bort eller vad som helst. Men som sagt, jag bulkar nu. Proteinet, kolhydraterna, lite fetter och lite vitaminer. Jag tycker det är en bra frulle, what's up? Så nu rullar vi till Danne. Vad händer till dig? Det är så att vår vän Dora, Daniel... Nej, alltså, vi skulle möta Daniel klockan 13.13, alltså kvart över 1 typ, skulle han vara framme vid bussen här. Klockan är 13.44 nu. Vi har ringt han 10 gånger, han svarar inte. Han svarar inte på Snapchat, han finns inte på Snapchat-kartan, han finns ingenstans. Alltså han är lite borta. Alltså jag skojar inte nu. Och vi skulle dra gymma nu och så vidare. Och sen ska han jobba på Nordic Wellness, så han ska tillbaka sen och jobba klockan om 2 timmar. Men...
han är borta, vi får inte tag på honom. Hur ska, alltså, vart är han till det? Vi funderar på att lägga upp så här på story, på Snapchat så här. Har någon sett Daniel? Wanted. Fan, alltså vart är han? Alltså, vi åker det? Dit, alltså det här är ingen skämt, jag ska inte. Vi åker dit och så letar vi efter honom. Alltså helt ärligt, alltså runt bussgrejerna. Alltså det är ganska stort där uppe vid bussen. Så det är så här, det är inte bara en bussarplats, det är ganska stort. Så vi drar lite fram. Right. Vi ska Daniel, klockan är 10:50 typ. Vad säger kepsen? Audi kapsen, det är nice. Gott folk, vi ska rulla nu, vi ska rulla iväg och hämta Daniel. Leta efter Daniel, alltså. Folk tror säkert att vi bara skojar till er, att vi vet vad han är. Att det är bara att... Du inte är säker med mig. Skojar du? Du ser att jag har ringt han till er. Han svarar inte någonstans, det är, alltså, det är på riktigt. Jag har sett en Audi-jacka. Nej, Audi-jacka. Vet du att Ben brukar skrika mittkus? Jag kan skrika något annat. Subaya! All right, vi åkte runt lite på parkeringen och letade efter Daniel och vi hittar faktiskt ingen Daniel, eller? Nej. Men här, låt mig gå in och kolla om han är där inne. Nu har jag varit inne på City Gross där och Cooperna bakom. Han är inte någonstans, jag kollade överallt, han är inte någonstans. Jag vet inte vart han är på riktigt, det är läskigt. Igår kväll så ringde jag Danne och sa, tja, jag tänkte vloggemon, vill du hänga på? Liksom, han har också en nice kamera som man kan filma så här b-rolls med, om ni vet vad det är. Jag bara, kom hem till oss och filmar vi drar gymmar, vi filmar det och käkar och så vidare. Det blir nice liksom. Han bara, och så ringde han mig i morse, vi bestämde tid. Han snappade mig när han var på väg. Han bara, jag är framme vid buss här om 30 minuter. Och så såg jag, han snappade när han var på bussen. Och sen så här snappade jag snabbt tillbaks 5 minuter senare, bara nice, vi syns då så här. Och sen han har inte öppnat den snappen än. Jag ringt han 10 gånger nu, Teda ringt han några gånger. Han svarar inte, det går signaler. Sen kommer hans telefon svara på. Och vi hittar inte han någonstans här. Ingen aning, det har gått över en timme nu. Alltså innan hans buss kom fram. Och vi hittar inte han någonstans, vi får inte tag på han. Jag är 100% seriös nu, jag har ingen aning vart han är. Vad säger du? Vad tror du? Han är typ 6 och somnar på bussen och vaknat helvete. Han kan ha somnat på bussen alltså. Oh my god, vad gör vi till här? All right, folk, vi står och fixar och trixar lite med min brorsas bil här. Jag vet inte fan vart vi är någonstans. Jag har ingen aning vad som händer. Alltså, updaten om Daniel är fortfarande borta. Han är borta. Vad gör du? Det är en plattan här. Den här plattan under bilen här, den hänger löst, den här plattan. Fixa det. Fix it. Men vi ska fixa lite med hans bil. Eller han fixar lite, jag har ingen aning vad han håller på med, helt ärligt. Och sen efter det ringde en annan polare, Cornelius, som har varit med i några vloggar. Så han slutar skolan snart, så ska då gymma man om en liten stund, tror jag. Så för Daniel är helt borta, så han är försvunnen. Jag ger upp, alltså jag skojar inte. Oh my god, vad händer senare? Vad händer? Daniel skrev på Facebook, han skrev såhär, alltså legit, jag skrev vad hände. Sen har tappat sin telefon vid bussen, så hela skärmen, alltså, den är helt fucked. Den var redan fuckad sen innan, nu var den ännu mer. Försökte fixa, slog på den och allt, jag vet. Men vad har han gjort då? Oh my god. Okej, vi fick tag på Daniel nu då. Han skrev på Facebook till Theo. Han tappade sin mobil i Slussen, vilket är på väg hit. Han tappade mobilen och den skärmen är helt sprucken. Den var tydligen lite sprucken innan, så nu är den helt fuckad. Men vad skriver man på nu, Theo? Är han hemma nu? Ja, han är med datorn, Facebook. Oh my god, han åkte hem igen. Alltså, wow. Wow. Daniel. Han var inte kidnappad i alla fall. Det var en bra grej. Danne, vad händer? Jag sitter och skiter. Danne? Yes. Hela den här vloggen har handlat om att försöka hitta dig i Värmdö marknad. Bam, all right, folk. Vi har anlänt till en destination och vi tänkte gå in och käka lite lunch nu. Och gärna så här, bor ni på Värmdö eller typ, ja, ni behöver inte bo på Värmdö egentligen, men om ni bor här i krokarna, då borde ni borde dit och käka. Det är riktigt nice, inte sponsrat eller någonting. Jag tycker bara det är skitnice, vi brukar alltså alltid käka, inte alltid men rätt ofta. Det heter Bangkok Thai Food. Bangkok Thai Food, exakt. Det ligger i Munnvik om ni vet vart det är. Om ni bor här runt Värmdö, då vet ni vad det är. Det är skitgosa thai-mat, vi ska gå in och käka nu, det är fett gott, vi syns där inne. Så vi beställer vår mat nu, ska visa vad jag beställer sen. Och grejen är, det som är bra på det här stället, det är att man får maten så jävla snabbt. Alltså, om du tycker donken och sånt där i snabb mat, det här är fan typ snabbare, jag skojar inte. Man får maten på, ja, då börjar maten typ kanske en 10 sekunder sen. Alltså jag kommer få den om typ såhär 2 minuter, jag skojar inte. Wop, maten är här. Vad tror du till då? Standard kycklingspepmjolnsås. Vad snackar du inte högre, vad sa du? Standard kycklingspepmjolnsås. Kycklingspepmjolnsås, vad mycket jordnessås. Ja, det är fett nöjt, men gör så här, kolla.
Låt den vila lite så här, lite lätt. Låt den vila, bara drinken. Jag kör äggnullar, kyckling, jordnötter, lite grönsaker, nimboko, jango och sås. Jag tar allt den här alltså. Nu ska jag käka och det ska bli ett gott. Det är lite så här pre-workout liksom för mig. Jag ska gymma efter det liksom. Det är frukost för mig. Är det? Ja, jag käkar bara en jävla brödbit. Åh just det, jag käkar bara för att lina, det gjorde inte han. Nu ska jag käka där, sen ska jag må bra. Sen ska vi möta upp en polare, what's up? Kingen har anlänt. Vad händer? Och du beställde också kök? Ja precis, jag beställde samma som Teven och kycklingspett med jordnötssmör. Ja, det är jävligt nice. Då fan käkade du? Jag stragglade på mina, vad fan höll jag på med? Jag åt frukost för typ så en timme sen då. Ofta då? Det var ju frukost, jag var tvungen att... Ja, det var din ice. Nej men det är lite pre-workout meal här, eller hur? Det är bulk. Exakt, sen ska du pumpa. Let go boy. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Vi har faktiskt tänkt att starta lite uppvärmning med lite trappmaskin, för det kan vara nice. Exakt. För att liksom få blodet att cirkulera lite, eller vad säger man? Cirkulera. Jag kan inte säga det ordet, alltså, det är helt sjukt. Nej men guys, vi tänkte köra lite marklyft sen, vi kör rygg. Och allt är upptaget där nere, det är fett mycket folk. Så vi kör trappmaskin i 5-10 minuter. Hoppas på att det ska bli lerigt sen, lite mer grejer. Så vi går ner och kollar om typ 10 minuter, så nu ska vi köra lite trappmaskin. Så vi ses snart. Samuel, vad är det som händer här då? Nej men du vet alltså, det här är, jag är gammal roddveteran. Nu har vi kört trappmaskin 5 minuter. Jag har kört lite rodd här. Vi har stretchat lite nu. Och nu ska vi köra marklyft om några minuter. Så det här kommer nog gå riktigt bra tror jag. Jag sover bra, jag käkar bra. Det är en fett bra dag. Ja men det är samma här också. Vi kör. Nu har vi äntligen fått här, vi kör 60 kilo mark som lite warm up. Så trappar vi bara på mer och mer vikt hela tiden. Så let's go. Why do I feel like I linger? Linger between the words to say, eh? To say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. Bälte, han dammar bälte. Ja, han fuskar, kolla han fuskar. Är bälte fuskar det? Ser det till varenda powerlift i världen? Jag skojar bara. 150 pannor nu, kom här. Jag tycker vi kan ha en liten recap. Har du någonsin lyft upp så här mycket? Nej, aldrig. Vad hände vid 15 covid? Ja, men jag fick inte upp 140. Men sen så fick jag upp den. Han fick faktiskt det. Ja. 150, ta det här, då är det liksom... Då är det okej liksom. Då är det lugnt. Då är din skuld borta liksom. Exakt. Så nu hejar på dig. Alla på YouTube som kollar med videon just nu hejar på dig jävligt mycket. De sitter där i stolen. Vadå? Käkar sina popcorn. Hejar på dig. Han gör sig redo. Han kalkar upp sina händer. Åh jävlar, shit. Åh, han fort då. Nej. Det är dags alltså, jag vill om... fan okay. Få upp den här. Nej, lyssna. Alltså, jag vill verkligen få upp den här. Jag är så jävla svag i marken. Men alltså... Det är omgång nummer 2 här och David ska daska Cornelis jävligt hårt på ryggen. Och kan få lite mer motion, så det är nice. Det där tror jag kommer hjälpa jävligt mycket. Kom igen då! Ej. Han har det. Ja då! Kolla killen. Ska då? Vem fan är man då? Så nu har vi kört lite marknadsföring. Vi har kört ganska många sätt. Så Cornelis blev jävligt glad för han fick upp ett nytt PB. Ja, faktiskt, det var faktiskt fin form. Det var fin form på att maxa, alltså jävligt fin. Jag har inte finast formen, men grejen är så här, när man maxar typ det är, alltså formen visst för mig är det så här, jag ska ta den från A till B. Jag tänker inte så mycket på formen, speciellt när jag maxar. Det handlar om vad man får upp vikten liksom. Men vi ska köra vidare lite nu. Så let's go. Vi ska nu ändra till 120 och sen köra 10. Ja, 10 reps. Så vi ska bara satsa på att få lite bättre blodflöde och sånt liksom. Inte bara maxa liksom. Nej, exakt. Det är viktigt. Så vi kör. All right.
Alright, vi är med någon maskin. Cornelius säger till att den här övningen är skitbra, man får jättebra kontakt. Berätta Cornelius, varför den här maskinen är bra? För, ja, är bra. Alltså nu är det ingen stång som det är vanligtvis. Och nu kör man bara så här varje hand för sig. Och då får man ju bara bättre kontakt och man kan känna hur man själv vill ha det. Okej, visa ett sätt att se. Det är ändå nice, det, alltså, det ser ju nice ut. Ja, ja, det är men det är inte svårt om man typ, så här, vinglar grejer. Nej. Jag har faktiskt aldrig kört den här övningen liksom, seriöst. Jag har testat den bara så här, på lall. Men den liksom så här, har lagt ner och så här, kört på riktigt. Är vikten bra? Kan jag testa med vikten? Ja. Se till om vi gör rätt eller inte. Ja. Så eller? Ja. Kanske luta dig lite mer bakåt liksom. Som Linus Kring lärde mig, dra upp hela vägen här. Till salu i receptionen, ett par tajtons bakbehå för 599, om det är någon som är på hjärtat till. Oh, det ska jag köpa. Ja. Tack! Okej. Okay. Nej, jo, men det här kan få vara bra. Jag känner fan. Känner jag läsen, vi kör den här. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever try. Okej, okay, tjena, nu har vi kört ett set här. Eller du har kört två set. Vi fick till slut tag på en sån här jävel, vi väntade jättelänge på den. Så nu ska vi har kört, du har kört två, jag kör ett. Så nu ska jag köra mitt andra, let's go. Den här är King som fan. Och ett tips är att om ni kör bara så här typ, då blir det bara triceps. Så luta er framåt som fan, typ så här. Släng på svanken och bara dra upp mycket, alltså långt upp så. Spänn magen också, exakt. Spänn allt. Pausa lite där när ni är framme här. Här. Dra, den här stången ska in mot naven ungefär. Kom igen, ska jag bli stor eller inte? Det ska bli Big Ramy. Rich piano. 5%! Snyggt, bra. Bra jobbat. Nice. Så jag har sista setet nu. Jag har kört 4 stycken nu. 4 med det här är det, ja. Ja, 4 med det här. Så nu ska du verkligen pusha mig som en riktig PT, okej? Okej. Kör vi. Hur många ska jag satsa på då? Ja, men vi kör typ 2 till. 2 till? Kom igen, nu kör vi. Två nej, men fan många. Kom igen nu. Raka armar. Snyggt, bra. Luta dig lite längre upp framåt då. Kom igen då. Så ja. Fokus, kom igen. Bra. Säg till när det blir jobbigt då. Nu! Okej, 4 till. Och sen kör vi 4 till på det. 1, 2, 3, 4. Kom igen nu. 4 till. Raka armar. 1, 2. Kom igen. 3, sista nu. Ja, men det är bra. King Kong. All right. Sista övningen nu, det är vad fan heter den? Rodd. Vad heter det? Kaberodd. Okej. Kaberodd. Jag har kört ett set nu, jag ska köra 2 till. Så vi kör sista övningen nu. Nu börjar vi fan bli jävligt trött i ryggen alltså. Ja, samma. Alltså vi har varit på gymmet över 2 timmar. Ja, helt sinnes, vi kör nu. Vi är på ICA Maxi. ICA Maxi, Cornelis förra jobb som han fick sparken från. Jävligt synd. Det, hur känns det? Det är tråkigt, det är jättetråkigt. Nej, vi tänkte köpa lite protein. Och nu ska jag faktiskt ge lite tips här. Och vill ni ha bra och billigt protein, mjölkprotein, som inte tål egentligen, då köper ni de här två. Jävligt nice. Sen är den här vaniljen god.
Kostar 13 kronor. 4, 26 gram protein och den kostar 13 kronor. De här köpte man ju förut alltså. Ja men alltså tänk dig. När man börjar. 26 gram protein för 13 spänn, det är bra. Kolla, ska de barbell? 24 gram protein för 22 spänn. Fattar du? Fattar du? Profit, profit du gör. Profit. Och du får mer i den här också. Det är sant. Så. Samuel är ju schysst att betala min. Nej men det är launa, så alltså, man måste ställa upp för sin broder. Hello. Fan, nu är man hungrig, nu ska man hem och köka. Det är en förrätt, det är en förrätt. Sen åker man hem och gör lite såhär, köttar och makroner och såhär nice ja. Liksom. Någon kyckling, ris, pasta, I don't know. Då har jag kommit hem, jag har gymmat, jag har käkat mat, jag har duschat, det är fett nice. Och jag står i min morgonrock, badrock eller vad fan det är, skitsamma. Teletringen faktiskt som jag har på här. Alltid du hosta när du filmar mig. Jag tänker på det. Jag vet, jag kollar så här videos så här alltid. Det här kanske anledningen till att ni kollar in på videon. Och det är för att bam, jag har väntat på ett paket i 6 månader. Det är mer. Sen i somras vad jag gör. Nu ska vi se här då. Hur många månader blir det? Ja, någon gång i somras typ. Det är 6 typ, månader. Vi säger typ juli typ så här. Ja, men juli, juni där. Det är ett halvår va? Yes. 6 månader om inte mer. Men skitsamma. Och jag har äntligen fått det. Ska vi heta eller så har jag haft det hemma nu typ 3 veckor kanske. Ja, typ 2-3 veckor. En månad. Men jag tänkte såhär, vi öppnar din vlogg och sen har jag typ aldrig gjort det. Jag vet inte fan vad som hänt. Så, ni kanske undrar vad det är, vissa kanske redan vet. Ni som har kollat mina livestreams, ni vet typ vad det är, för där har jag exposat det. Men jag har inte öppnat den här. Den här är faktiskt 100% legit. Så vi ska ta upp den här. Och jag kan säga så här: det här paketet är från USA. Så det är därför det tog väldigt lång tid. Alltså, det ska inte ta så lång tid egentligen. Alltså jag vet inte varför det tog så lång tid, helt ärligt alltså. För det stod att det skulle ta mellan 8-12 veckor att få det. Så jag borde bara dra en knife. Har ingen knife? Här. Den här funkar inte. Vi testar. Den här fick jag av en subfan-viewer, vad man kallar sig själv, på... Dra inte bara... På Dreamhack. Ja, därför dra. Så big shout till dig min bror, om det funkar. Får vi se. Jag tror inte, jag ska se vad som finns här då. Jo men det funkar, den här funkar. Är du säker? Ja, fan, vem bryr sig? Okej, nu jag sliter bara upp den. Ja, do it. Vem bryr sig om den där kartongen egentligen? Åh nej, det är så lak jävla skit. Alltså jag orkar inte till er. Ge mig den där kartongen. Kommer mörda den. Du är dum i huvudet. Alltid. Alltså du är dum i huvudet. Är det många gånger? Det är ju det. Ja, jag vet det, men det är taskigt. Ja, det är fett taskigt, men det är det. Sanningen svider. Åh, det gör det faktiskt inte. Jag är van. Jag är van att höra sanningen. Det har hänt några gånger. Okej, okay. Oh my god. Dramatisk musik. Ser man bra? Ja. Fan! Oh my god! Okej, okay. Wow. Det är från YouTube. Hey, känn vad nice. I vilken kvalitet. All right. Dramatisk musik. Ey, där är pappret som inte en jävel läser, så... Okej. Har du skrivit på den nu då? Kingen alltså. All right, så i somras nådde jag 100 000 prenumeranter. Och när man har gjort det, då kan man så här beställa en sån här tavla som visar att man har fått typ 100 000 prenumeranter. Någonting, ingen aning. Och det är så samt på, där kan jag så här ändra. Jag kunde så här skriva typ så här bajskår där med ville. Men jag tänkte skriva Sobaya först. Men sen bara, i sista sekund ändra till samt på V2. Nej men det är nice. Så det här liksom, nu har jag liksom typ nästan 150 000 prenumeranter när jag får den. Det är lite roligt. Nu är du cool. Nu är jag cool. Nu är jag cool. Nu har jag den här. Och jag vet inte vad den ska vara. Jag tror den ska vara. Jag vill typ ha den här, tror jag. Det hade nog sett bra ut, eller? Hade sett bra ut. Det här blev fan nice. Eller så tänkte jag typ ha den här uppe, men det kanske blir lite kladdigt. Den är lite lökig. Den här har jag fått hem nu och det här är liksom så här. Du vet, jag trodde ju aldrig i hela mitt liv att jag skulle nå 100 000 subs när jag startade med YouTube. Alltså inte ens när jag hade hållit på i typ såhär 2-3 år, för det gick så jävla sakta. Sen bara vroom, bara flög jag iväg. Typ såhär förra hösten började rasa som, eller rasa vet du det, växer som fan. Och sen i sommar så nådde jag 100 000 subs. Och det är ändå rätt sjukt. Nästa steg är en miljon. Vad är det då för färg? Då är det en guld. Ja, sen nästa är... Så in och subba nu, det är bara subscribe här under så når vi det, what's up? Okej, vi kommer nog inte nå det, men... Vad är nästa efter det? Då är det 10 miljoner. Och det är diamant typ va? Ja, exakt. Och sen efter det är det 50 millar, det är den ruby-grejen som pulverar. Ja, just det. Den är sjuk. Men helt ärligt, jag vill bara tacka som fan till alla som subscriber på mig. Det betyder verkligen fett mycket. Utan er hade jag inte kunnat fått den här. Det är fan jävligt schysst. Jävla tavla. Vadå? Kasta in i fönstret. Ska jag kasta in i fönstret? Ja, fuck den här. Nej, alltså jag vill inte ens ha den. Alltså den är onajs. Allt det där jävla fönstret. Hej då. Vi klipper. All right, så jag har faktiskt inte avslutat den här vloggen nu, så om du tycker jag glömde att lämna en like, prenumerera och så vidare. Följ mig på Instagram, sampev2, in och like i mina bilder och så vidare, kung är du. Och jag tycker allt för mig, ni får det göra bra, så hörs vi i nästa video. Peace out.